På webben svt.se och vår jubileumssajt har ni möjlighet att göra en nostalgitripp, en visuell sådan, till den by vi besökt då och då under 35 år. Där kan man också testa sina kunskaper om Sveriges äldsta tv-serie, den som här och nu går in i sin åttonde och avslutande omgång. Blindtest kan vara roliga. Musikministeriet utsätter Lena Willmark, Stefan Wermelin, Kalle Moreus och Klabbe av Gejerstan bland andra för ett sådant. De får höra, men inte se, ett antal musikanter och så ska de avgöra om det är en man eller en kvinna som spelar. Någon skillnad? Kolla Musikministeriet efter Plus. Olika aspekter på valresultatet i tvåan börjar nu reagera, en summering på det lokala planet. Och i tisdagens morgon Sverige berättar tre utrikeskorrespondenter hur omvärlden ser på det svenska valresultatet. Kvart i nio imorgon bitti. Nu ska vi höra om det är någon skillnad på musik och musik.